Faen! Nei, få han ut! Faen i helvete, altså. Bra, bra!
fel. Come on.
Ner nu bollen! Det här. De har jag med. Kom igen. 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 K
Oj. Daniel. Vad är det du driver med? I helvete. Thank you.
Kom in nu med den! Husk rett, gutter! Feilkast. Følg med, dommer! Bra,
Vad är det som sker? Ja,
Nej, Malmö, Gustav, nej, Malmö. Nej, Malmö. Nej, Malmö.